samtidigt men jag kan flytta mig lite närmare er. Precis. Vi har inte samma omfång i hösten som där. Nej, Joel är nu den som har störst volym. Därför du har suttit längst bak. Jag övar upp mig och jag är så van vid att prata högt nu med alltså, jobbet. Alltså att man måste hela tiden använda sin stora röst liksom, så att det kommer naturligt för mig. I den här podden använder vi de små bokstäverna. De små bokstäverna, ja. Ja, vi säger välkomna till Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt så är det ju Game of Thrones i all ära igen. Eller vad man nu ska säga. Avsnitt 5, säsong 8, The Bell. The bells, the bells. They ring for horror. They do. Johan, du kan börja så här. Ja. Innan vi börjar analysera detta avsnittet ska jag bara nämna lite grann. För jag tänker så här, vi har ju kört några avsnitt nu som är podcast. Och i slutet så brukar vi ju faktiskt nämna att vi finns på lite olika ställen, inte bara på YouTube. Så jag tänker för er som bara kanske checkar in lite kort så här, bara nämna att vi finns även på Spotify och SoundCloud redan nu och så. Och så får ni uppdateringar på Facebook som vanligt såklart. Och, så. Och gillar ni oss så dela gärna. Och så dela ni... och gilla. Ja. Lämna kommentarer. Vi vill jättegärna ha kommentarer. Ja. Ja, precis. Det är kul att höra era åsikter också. Liksom. Ja, för till har man kompisar eller familj som gillar film och om ni gillar vad vi har att säga. Så bara dela så stöttar ni vår kanal också lite grann. Och sådär. Yes, avsnitt 5, The Bells. Vi fick ju det här slaget som vi pratade om sist. Det visste vi skulle komma liksom och så här. Och vi kommer väl prata kanske mer om generella intryck och så än vad vi gjorde sist. Kan hålla det lite kortare, lite vad vi gillar och inte gillar med avsnittet och så på ett annat sätt kanske. Vi börjar i alla fall avsnittet med en ganska viktig grej, kanske vi kan säga, med Varys. Som skickade ut meddelande. Som skickade ut meddelande, det var så det började. Ja. Liksom. Om Johns rätta lineage, om man ska säga. Ja. Och jag behöver ana lite oro kring saker och ting när vi kommer till Daenerys redan i början. Och definitivt. Vi kör... en liten trött kliché kanske jag kan känna, men att vi har en karaktär som är helt plötsligt lite mörkare under ögonen och har helt plötsligt lite rufsigt hår och så här. Hon måste vara galen. Nej. Miss Sunday fanns ju inte där och gör det flätor. Det är sant. Det är sant. Hon kan inte göra det själv liksom. Det är sant. Det är sant. och så lite så här mörkare så där, filmat och lite så. Så att, man fick ju lite hintar redan där. Men vi förlorar ju tidigt Varys. Och så. Och det var väl ganska väntat ändå. Ja, det var det. Ja, det var det. Melisandre hade ju gjort i säsong 7 hade ju sagt att både hon och Varys kommer dö på den här kontinenten och allt sånt. Och hon, det brukar ju slå in det hon säger. Ja. Ja. Och jag tänkte om Varys kommer dö, alltså generellt i scen, så tror jag också det är just via någon intrig eller något så politiskt, eftersom han var en väldigt politisk karaktär liksom så. Men han begick ju treason, så att det var ju ganska väntat. Sen att det var Tyrion som angav honom kanske var mer oväntat så, men vakterna hade ju koll på honom och det, alltså med den här lilla tjejen från köket som han hans little bird. Jag vet inte om det var en sån grej att vi skulle tro att Varys försökte förgifta Danny. Ja, okej. Ja, jag har fan inte tänkt på, men det är ju, för att de säger det att hon var ju från the kitchen, så det är att hon äter inte, hon vill inte där, han bara nej men okej, och vakterna håller koll liksom. Så jag tror att det var liksom att Varys försökte Det är möjligt. Det är möjligt. Faktiskt. Det tänkte inte jag på. Eller alltså eftersom vi inte får det förklarat då, att hon bara är ju mentalt sjunker mer och mer, att hon äter inte. Precis. Ganska, alltså vi fick ju känslomässigt mellan Tyrion och Varys innan hans avrättning och sådär liksom. Annars var det ju ganska snabbt överstökat. Ja, det var ganska odramatiskt. Väldigt odramatiskt.
Jag vet inte, jag reagerar, alltså jag känner nog inte så mycket. Nej, när det inte, hände inte egentligen. Heller, jag gillar verkligen Varys i serien, så jag trodde jag skulle känna lite mer. Kan ju också vara för att han har haft väldigt lite att göra de senaste säsongerna, så att man har väl lite tappat honom liksom. Men det var en rolig tidbit här, det var ju att när Tyrion tog på honom så reagerar ju han lite så här, han tittar ner och ser lite förvirrad ut liksom så. Enligt skaparen då, det här är säkert sant om man tittar igenom serien igen, att Varys har aldrig blivit rörd av en annan karaktär i serien. Och detta var typ första gången som en annan person tog på honom, så att det var därför han liksom typ he's untouchable. Ja, precis. He's untouchable. Så det tyckte jag var lite coolt ändå liksom. Ja, och bra skådespel. Då fick vi lite tårar i ögonen och lite så. Sen gick det snabbt. Ja. Det var väldigt tyst. Ja. Alltså det var inget skrik. Han dog väl ganska fort. Ja. Eller så, och man såg inte honom. Man fick inte se det. Nej, lite detached sådär. Ja. Det kan också vara att man inte riktigt reagerade. Liksom, jag gillade verkligen alltså det shotet när Drogon kommer ut ur mörkret. Liksom. Det var väldigt coolt. Att han bara lurks in the shadows. Sen ironiskt nog med Tyrion så begår han ju ganska snabbt själv treason egentligen, med storyn hur den sen för sig vidare och han räddar sin bror och så här. Och det är väl nästan den andra stora scenen. Den andra scenen är ju att Tyrion försöker plida med Danny igen att liksom tänk på won't somebody please think of the children basically. Men precis. Men, där är alltså tronrummet liksom, och då har ju Daenerys redan bestämt sig egentligen, får jag lite känslan. Ja, det tror jag. Och han så här nickar lite till Grey Worm där och så. Så att, och särskilt efter det så är det ju scenen med Jon i deras sovrum. Och där tror jag speciellt att hon bestämmer sig när hon säger det liksom, att jag har inte love här utan jag har bara fear. Så let it be fear then. Så där tror jag det är liksom. Och där tror jag alltså att hon känner också att där förlorade hon sin sista liksom så här, för att John kan inte älska henne som hon vill att han ska älska henne liksom, för de är related. Och var det innan John kom in också att de brände ju den här med kedjorna som Missandei hade med sig och så. Så det var ju också ett sätt liksom där förstärka det. Ja, och som sagt, sen kommer vi till, de är ju belägrade, väldigt nära King's Landing för den delen, men och att Tyrion försöker rädda Jaime, helt enkelt, som har blivit tillfångatagen för han försökte ta sig tillbaks till The Red Keep, som förra avsnittet såklart också slutade med. Och det var väl en ganska, det var ju också ganska uppenbart ett farväl mellan dem och den scenen var. Väldigt välspelad också. Ja, väldigt personlig. Ja. Enkel dialog på ett sätt, men ändå väldigt personligt. Ändå alltså mycket till kärnan av deras karaktär och hur deras relation har varit. Och så. Och det var inte så mycket scheming eller så här ha varit, utan det var liksom verkligen sanna essensen av deras personligheter och hur de funkar ihop. Så det var fint. Det var väldigt fint. Det gäller också. Ja, sen det kommer väl fram till, det är väl i princip, vad är det, nej, det är, hon kommer med. Shit's going down, ja, helt enkelt. Först är väl att Daenerys kommer från himlen och bränner ner flottan. Det är väl det, så, det inleds liksom. Ja, precis. Precis. Och det gillar jag att de använder, att hon använder solen som cover, så att de inte ska kunna se henne liksom, för de kisar och liksom vet inte riktigt när hon kommer. I och med att de lyckades döda den andra draken innan liksom, så precis, kunde precis de använda solen här liksom. Men Rhaegal var ju, ett, han var skadad från förra avsnittet. Sen så är det ju att han har ingen som styr. Danny styr ju Drogon på ett helt annat sätt. Så att, det kan ju vara därför också som han var lättare att träffa liksom. Nej, men det är ju, det var mycket som man njöt av i actionen så tycker jag. Och sen, visuellt var det ju, visuellt var det helt snyggt, galet liksom. Och så man byggt upp hela setet basically, alltså nästan en hel liten stad hade de byggt upp som ett riktigt set liksom, som de kunde bränna ner och sånt. Så det var jävligt imponerande alltså. Men det, jag alltså reagerar ju på det här så att helt plötsligt, jag gillar taktiken med solen som du sa och så också, men sen är det ju alltid det här, nu behöver vi att handlingen, att hon faktiskt fixar allting
Så helt plötsligt så går det väldigt bra liksom. Ja. Hon bränner igenom skeppen och så här. De kan inte träffa henne. De här Scorpiusen är plötsligt betydligt sämre än vad de var innan. Och draken är mycket, mycket mer kraftfulla liksom i skadan den gör i princip. Och så här. Och även från efter flottan har blivit förstörd och så här, att hon sen är ju inne vid King's Landing som nämnde, och så är vid gaten. Jag gillar ändå den där lilla överraskningen när elden kommer från bakhåll. Du kan attackera från ett annat håll än framåt. tänkte jag. Och så såg man ju många av de här Scorpionsen som blev förstörda. Många som bara var helt stilla också lite så här, va? Så att det här hotet kring dem försvann ju ganska fort egentligen. Och det gick ju ganska fort själva, eller i början av slaget, att de var ju övermäktiga väldigt så här. Det var ju inte, det är ju inte jättepraktiska vapen de där Scorpionsen då. Alltså de är ju långsamma att ladda om, så missar du ett skott så är det liksom då tar du ett tag och ladda om, som sagt. Och draken är ju jävligt kvick, så att Rent berättarmässigt så måste du dra ner lite på hur bra de har varit, och då måste jag draken lite kraftfullare för att få igen det du tänker göra. Och The Golden Company tar som sagt ut väldigt fort. Det är rätt fort. Och så här, det var inte mycket med dem. Och sen får vi det som är den scenen som är mirrored till Battle of the Bastard, med John när de snurrar runt kameran, och så får man se hästarna komma emot honom med kommandon där istället. Just det, som just springer det. Och blir döda. Det var lite... Props till Battle of the Bastard dock, att det faktiskt var inte green screen. Nej, det var på riktigt, det med det var lite på hästar. Det var faktiskt. Lite episkt. Och här var det ju green screen. Sen var det lite svårare här, för han skulle nästan bli ett nedtramp. Ja. Men ändå, men jag gillar det också. Och sen bara coolt att vi faktiskt fick den här, jag funderar på det sen om det är andra säsongen eller när det är, men det är en sån här typ man ser långt framåt, flash forward eller någonting, om det är en vision eller det är Brands vision. Det är Brands vision nu. Att man ser King's Landing och du ser skuggan av draken. Precis. Jag gillar att de verkligen hade med det väldigt medvetet när man fick det och så. Så att det går ju precis som planerat egentligen i början av det här slaget och så vidare. Och sen händer någonting som har delat fanskaran i sin, sen kommer kruxet om det hela. De skulle ju ringa i klockorna för att liksom säga att de har gett upp och att de ger sig och då, och det hade ju stärkt historien innan också. Tyrion hade ju sagt det till Daenerys. Precis. Men Daenerys bestämmer sig ju för fuck this noise, I'm going to burn this mother to the ground. Och Drogon hade jättekul. Drogon hade kul. Ja, det är kul att någon han hade kul. Han hade the time of his life. Så innan vi går innan vi går på det att Danny liksom flippade. Det är det stora. Precis. Så kan vi bara liksom, jag vill bara lyfta igen alltså visuellt och från produktionsmässigt hur awesome det var. Alltså hela avsnittet. Alltså från alla de här långa tracking shoten de hade liksom med elden och allting, och liksom från set department till prop department till visual effects. Alltså allting var ju mässligt. Alltså den här slafsig den här skalan och det är liksom tv-historien liksom verkligen, alltså som vi kollade på just ur ett tekniskt perspektiv. Så det var fantastiskt och verkligen hur tradigt det var för de människorna kom ju fram väldigt bra i avsnittet också. Så innan vi bara hoppar på den igen så vill jag bara liksom jag håller helt med dig. Vi sen kommer gå in på så styrkan i avsnittet var ju känslan av det här kriget och allt det hemska som hände i det liksom. Jag gillar att du hade det här kaoset på gatorna överallt och så och du hade de här explosioner, du hörde hela tiden slaget trodde på så den känslan av det, oavsett vad man tycker om hur handlingen gick, så förmedlar de känslan väldigt väl. Och precis som du säger, allting annat med musiken, allting var ju top notch. Det var snygga callbacks också, att wildfire-casherna som The Mad King hade sett ut började explodera också runt om i... Nice touch. Så här, det var också en snygg liksom så här, att de fortfarande är där liksom. Ska vi dyka ner lite i det? Jag ska kavla upp armarna. Och så kan jag börja, jag som är positiv, och säga I liked it. Jag tyckte det var gött. Burn them all, I say.
Nej, jag vet inte. Men det jag vill säga, det man har hört sjukt mycket alltså på nätet och sånt, för att fansen är ju verkligen alltså, de har ju delat fansen ja, alltså mycket. De är ju fucking, de vill ha blod nu liksom. Och säger det här är character assassination och det är liksom så här, och jag håller inte med om det. Jag gör verkligen inte det, för att jag tycker det här har man kunnat se komma väldigt tidigt, och det är alltså det hon gjorde var ju väldigt överdrivet och väldigt hemskt, men om man tittar tillbaks i seriens gång så har hon hela tiden behövt hållas tillbaka av de som styrde henne på ett sätt, alltså med Sunday och Jorah, för hon har hela tiden velat döda alla, bränna ner städer, som hon har sagt I will take it with fire and blood. Och det var vad hon gjorde liksom. Och likadant om hon har haft den här mentaliteten om att är man dålig eller är man på fel sida så ska alla dö. Det är liksom det hon gjorde mot The Masters. Och där framgick det senare att det fanns goda människor som var Masters. Som behandlade sina slavar liksom med compassion, och de var medlem i familjen istället liksom. Och så, men det spelade ingen roll för henne. Hon dödade alla i alla fall. Så att hon har ju alltid haft den mentaliteten. Och hon sa ju basically det liksom, att ja, men folket kunde göra uppror mot henne, och gör de inte det då så är de med henne. Så att hon såg ju nog bara fiender i den staden i alla fall. Och sen då med allt det som har hänt i denna säsongen, alltså med alltså alla hennes förluster, och man har ju sett att hon har gått ner i liksom psyke lite så. Så för mig, alltså kom det inte ens som en överraskning. Jag förväntade mig det här, alltså när jag gick in i det. Så när det väl hände, jag typ bara, yep, I knew it. Men jag är en av de få, för alla är verkligen jätteöverraskade att det här hände liksom. Så jag vet inte, ja. Vi vill gärna ha till Johan. Men det var bra. Det går väl i hållet. Nej, men det tycker jag förstår hur du tänker där, så det är inte det. Jag har, alltså jag kan inte bli förvånad på det sättet, men jag tyckte bara att det var 100% omotiverat varför hon gjorde det på ett sätt. För att, alltså det som du säger, hon har liksom gjort väldigt dramatiska saker, den här människan, det är inte det. Men det har oftast funnits en annan typ av skäl bakom, att det har varit kanske för den stora förtryckta, alltså massans skull eller vad man ska säga. Det har alltid funnits alltså att hon har då skyddat de som har varit utsatta, eller ja, alltså hon har inte det här som hon har blivit då missa liksom, ja. Så här, och hyllades då för att hon satt sig upp med de här som stöver andra människor, ja. Hade slavar och så vidare och så här. Och sen kommer alltid goda människor finnas bland dem också liksom, så det är inte det, och det är en del av vad som gjorde det realistiskt, även när hon försökte göra vad som kunde vara bra liksom, ja. Men här kände jag bara att det kom verkligen från ingenstans. Hade de gjort det som så, till exempel, för det första blev jag lite överraskad att de faktiskt ringde i klockorna. Jag trodde faktiskt inte att det kanske skulle hända mycket, mycket senare. Va? Men att de gjorde det tyckte jag var, det var lite oväntat på ett bra sätt liksom, att nej, de kapitulerar faktiskt här liksom, med all rätt också. Och först tänkte jag liksom, ja, nu flyger hon ju förmodligen direkt till The Red Key för hennes stora fasa som alla har pratat om. Wow, du behövde verkligen inte pressa så. Men hade de inte ringt i klockorna, och Cersei, vilket också hade varit i Cerseis karaktär, att hon hade bara stått på sig, bara nej, jag tänker inte göra det här. Jag ger mig inte liksom. Jag tänker verkligen pressa det här, för även om jag förlorar alltså slaget här, så kommer hon förlora ännu mer, alltså Daenerys då, för hon kommer behöva bränna upp allihopa innan jag ger mig. Ja. Och vi fick inte den motiveringen, för hade det varit så så hade du fått det lite grått liksom, att vi vet att Daenerys är kapabel till det, och hon känner sig tvingad och pressad att göra detta för att pressa Cersei liksom. Då hade jag sett det på ett annat sätt, på ett helt annat sätt. Men jag kände att det kom från ingenstans. Alltså jag kände inte, det var liksom inte uppbyggt tillräckligt på det sättet kring det. Så jag kände, det blev bara liksom en bitter smak i det kommande kaoset på ett annat sätt liksom. Och inte bara för att det är hemskt det som händer, för det hemska är väldigt välgjort. Du känner verkligen hur fruktansvärt det är på de här gatorna så liksom. Och inte en enda gång efter hon flyger iväg där från mörd och börjar bränna barn och kvinnor och alla, så ser du hennes ansikte. Inte en enda gång. Och det skulle du också kunna ha gjort, för att kanske på något sätt
göra det lite, att du kunde se det på ett gråa sätt eller någonting, ja. att hon hade alltså conflicted emotions kring. Men det är inte en enda gång ser du henne efter det. Det är bara draken och kaoset och så. Så för mig funkar det inte. Det gjorde det faktiskt inte. Det är bara så jag kände det liksom. Jag förstår helt hur du menar, det är inte det. Men jag tycker att det har alltid funnits en poäng bakom det. Och hade det varit en situation där hon hade mer behövt pressas in till det, eller att det var bara falskt med klockorna och sen bara hade de fortsatt eller haft några sådana wildfires fäller, alltså någonting mer som bara nej, nu du har jag fått nog, nu får det vara bra liksom, hon visade nåd och ändå så blev det alltså så här va. Så hade jag också förstått det på ett annat sätt. Jag hade behövt mer motivation bakom det. Alltså faktiskt. Jag kan ju hålla med om att det hade varit gött med någon liten scen mer i avsnittet om det liksom så, men det, alltså, det jag tar ifrån från det här som alla andra säger liksom, är ju liksom att det inte är hennes karaktär, vilket jag argumenterar att det är liksom. Och sen visst det hade kunnat presenterats på ett lite annat sätt kanske i avsnittet, men jag tycker ändå att även om det är hemskt och att hon gick liksom fett overboard och att hon hade kunnat göra på annat sätt, så ligger det i hennes karaktär att göra det, tror jag. Det tycker jag i alla fall. För att jag bara tänker på det här. Nu var det länge sedan jag såg de tidigare säsongerna och så vidare, och jag har inte läst böckerna som jag har sagt, men att hennes då pappa då, Aerys Targaryen och så, att han, vad jag förstått det, som de alltid sett, det har funnits en typ av galenskap i släktet eller så här, man kan liksom, kan få liksom så här flippa ut lite. Targaryens är prone till mental ohälsa liksom. Men så jag tolkade just kring hennes pappas del var liksom att han hade ju varit sjuk i flera år liksom. Alltså att det hade gradvis hade han sjunkit in i madness på något sätt liksom. Att liksom att han hade blivit paranoid, han hade blivit helt, alltså ju mer han har varit i makten, ju mer frånskild från verkligheten hade han blivit liksom och så. Och för mig så är det mycket mer realistiskt liksom på något sätt. Och sen har vi de här extremt korta säsongen, vad vi ska bygga upp och så. Men jag tolkar det som hans sjuka, där hans mentala sjukdom, på ett annat sätt jämfört med hur vi ser det i Daenerys. Att det var någonting mer som växte fram, han blev mer paranoid, han skulle bara båla upp allihopa, för han ville väl återfödas som drake. Alltså men han hade verkligen tappat hela kontakt med verkligheten. Så det var på ett annat sätt. Det var på ett annat sätt. För mig, jag tror att Dannys galenskap mer kommer på grund av det hon utsätts för. Istället för att det bara växer fram på något som är inom henne. Utan, och hon har ju alltid varit, alltså som, alltså jag tror definitivt som du säger att det är på grund av det som har hänt henne. Men sen har hon ju alltid visat sig vara väldigt kall och, alltså, jag menar, ser vi den första scenen i, eller i säsong 1 när de dödar hennes bror, även om han var en douche så, alltså det var ju inga emotions i det, och det var jävligt gruesome, han fick ändå sitt huvud liksom svält av guld, och det var ingenting där för henne, utan det var liksom bara, och jag menar, det säger en del, tror jag, om henne också, att hon är väldigt kall och så här hård mot de som är emot henne liksom. Och det som du, de exemplen du lyfte sen också. Om jag ska ge min tolkning, så är jag nog lite så här, jag var på din sida och sen har jag nog gått över till att vara lite sådär i mitten av det. För att i början, min initiala respons var som du, jag typ bara, vad är detta liksom? Varför det här är jätte liksom dumt och jättedåligt. Men sen så har jag, nu har det gått en och en halv dag typ så jag såg det. Och jag har nu analyserat lite för mig själv också, just för jag tyckte det var intressant, för jag hade en liknande reaktion till Jamie som vi kan komma in på lite senare. Ska vi göra, men också. Jag tror att man måste skilja på, alltså, ens egna förhoppningar och tankar om vad man tror att någonting är och faktiskt se på vad det är. För att jag det är skillnad att inte gilla någonting av personliga åsikter. Jag tyckte inte om det här för att jag älskar Daenerys, eller typ så här, eller tycka det är dålig storytelling. Och jag tyckte det var mer att jag tror jag reagerade från ett mer känslomässigt, såhär, jag vill inte att det här ska hända, så jag tycker det är dåligt liksom. Jag är på ut att jag reagerar från ett dåligt historieberättarperspektiv på detta. Jag tror många dock reagerar från ett känslomässigt, Daenerys är min favoritkaraktär, jag vill inte att hon ska göra så här. Detta är dåligt. Alltså, jag tror, för
jag tycker att Kill har en poäng, som han säger, när han går igenom, om man går igenom serien. Precis som när de har gjort ihopklipp med när de avslöjade Johns birthright. Liksom, alla de här små grejerna de har haft inom scenen, så har de klippt ihop det till scener där de faktiskt, ja, de pratar om Rhaegar sjukt mycket. Och liksom så här. Jag tror att hade man klippt ihop alla scenerna när Daenerys visade sig liksom lite crazy och höll på att göra, så hade du sett det ganska tydligt i att det var liksom... Nej, jag köper inte så här. Det. Men jag mitt största problem med det, som du sa, var att de hade gett sig. Och det var det som mitt stora problem var, att jag hade förstått det som, exakt som du sa, att hade hon känt liksom att okej, jag måste göra det här för att vinna. Det är liksom, nu, det går till så långt, så liksom, fuck it, jag måste bara liksom så här, för grejen med det. Och då hade jag förstått det liksom. Jag måste bara säga grejen med det, förlåt. Just det, för det hade du fått, dels att de hade sett henne som Mad Queen ändå, liksom. Exakt. Och då hade ändå behållit den här sidan av henne som visar nåd och visar att hon faktiskt är på då förtryckta sidan, hur hemskt den är, det hon känner att hon måste göra för att uppnå det liksom, på något sätt. Så det hade haft en annan balans där liksom. Och även allt det som hon har gått igenom, att bara bränna kvinnor och barn liksom. Jag kan bara inte riktigt se det. Det kan man inte göra. Men frågan är från det, det är liksom från din bas vad du vill. Nej, alltså, jag hade verkligen inga jag hade verkligen inga förhoppningar vart det här skulle gå. För att, alltså, vi pratade om det förra podden liksom, att det här kan gå lite hur som helst liksom. Och jag hoppades på att det inte skulle gå det här uppenbart hon skulle bli igång. Men jag tänkte, om hon sen blir det, så att det i alla fall är motiverat liksom. Och det är just det jag riktigt känner att det är, just i den sekunden. Jag tycker inte jag kände som du också, eller jag känner lite fortfarande att uppbyggnaden till det har varit lite svag. Alltså jag hade velat, om de nu visste att det var så här det skulle sluta för henne, så hade jag velat ha mer. Jag hade velat ha mer och större grejer som pekade på att det är det här vi ska liksom, även om jag håller med dig Krille att det finns där, men det är små grejer och de är så här far apart. Jag hade velat ha liksom lite mer tydligt att okej, wow, liksom scener som man liksom sa, wow, Daenerys, vad händer? Och liksom typ lite sådana innan hade jag velat ha, för att då inte kanske bli så överraskad av att just det här hände. Och som sagt, som jag sa, just det här att de hade kapitulerat och ändå så liksom bara, okej, fuck it, nu ska jag liksom... Och jag menar rent strategiskt, om du verkligen inte, för att det som säger Cersei har väl aldrig brytt sig om folket, i alla fall så ser hon det i serien, men jag har egentligen inte sett hur mycket hon har varit som regent egentligen, kanske inte sådär jättemycket i alla fall. Men liksom rätt rent strategiskt så borde du direkt flyga till The Red Keep, för det är ju där de är liksom. Om du börjar systematiskt längst ner i staden och bara plöjer igenom allting, och så det är att de här bestämmande personerna som du är ute efter kommer fly liksom, för du ger dem tid till det liksom. Så att, jag håller med om det. Jag tyckte också det var konstigt att hon inte bara flög direkt till The Red Keep och bara brände ner det liksom. Alltså det var också Fuck them. Burn them all, I say. För att det är som när vi gör vår podd här, så är det bara kul att prata om vad som kommer att hända lite. Så jag är liksom inte sådär att fastbestämd hur jag vill att saker och ting ska ske liksom. Jag är helt öppen för hur det kan hända, om det är motiverat liksom. Och jag kände bara att detta som en jätteviktig grej egentligen, att det bara inte var rätt motiverat. Hade det varit att Cersei inte hade gett sig, då hade jag inte haft någonting att säga liksom, kring det, eller någonting annat liksom, kring det. Men där är det här att man bara trycker på en knapp och nu så så här är okej med att mörda barn. Jag har olika åsikter här i filmen idag. Ja, det har vi. Men det ska vi också bra. Säga. Det är bra. Det som jag vill också highlighta med oss också, det är att vi är aldrig nästan ute efter så här, alltså att ute efter att vi ska ändra varandras åsikt. Utan det är mer att vi säger det vi vill säga och vi lyssnar på vad respekterar varandras åsikter. Så att det, vi har inte mer ord du måste tycka som jag. Och som sagt, jag håller helt med dig. Alltså jag förstår dig helt, Krille, hur du tänker i det där. Så det är inte det, bara, det är bara min åsikt. Att jag känner liksom att det här var inte noggripet för. Och jag känner väl som du att jag behöver mer motivation. Och jag tror nästan inte att de kommer komma till det nästa avsnitt. Nej, det tror inte jag heller. Jag bara
vi släpper den nu. Så går vi vidare. Det är sant, det är sant. Vi hoppar till en grej som jag älskar, som var nog min favoritgrej i hela avsnittet, med The Clegane Bowl. Det tyckte jag var fantastiskt bra gjort. Och bra, det var bra payoff. Både med den scenen Sandor hade innan med Arya, som jag tyckte var fantastiskt bra. Väldigt bra. Och liksom... Och jag var så nöjd med hela den fighten också liksom. Hela The Hounds storyline har ju varit väldigt bra. Och den Arya, det slutade så som liksom man tyckte att det skulle sluta. Jag hade rätt, liksom. Jag måste bara säga, jag hade rätt. Det är sant. Kudos. Ja, men det var ju väldigt episkt. Alltså just settingen där på trappan liksom, med allt som brann i bakgrunden och draken som flög liksom. Och jag måste bara säga, alltså, som helhet, om vi tar helheten, som ni sa från början, att vi får en scen mellan Sandor och Arya. Det var så fint hur Arya säger, kallar honom för Sandor och tacka honom lite grann. Jag gillar det. Sen har ju Arya mördat massa människor och det är ganska sådär liksom. Men ändå att liksom, nej, det kanske är nog nu liksom. Det kom på så naturligt sätt för han, som han sa, liksom, titta på mig, jag har verkligen velat ha hem hela mitt liv. Och det är så här jag är nu och det är allt jag bryr mig om. Vill du verkligen blev som jag, hon är fortfarande ung, alltså jag menar, hon är liksom, och jag gillade det att det fick henne liksom att lite så här snap out of it och bara fuck out of here. Det är liksom Och sen gillar jag bara Qyburns död. Ja, det var för det är många som har skojat lite om det, men jag gillar verkligen det, för att det är ju det klassiska att han blev dödad av sin egen skapelse. Så bara det gillar jag. Precis, bara det är lite roligt. Men just så snabbt och brutalt det var. Ja, det var lite det var nice. Listen to your queen. Och å andra sidan var han ju på väg ner mot fienden. Så det är lite konstigt egentligen. Men ändå, men det var roligt, jag gillade det. Jag gillar faktiskt den. Det var en bra död för Qyburn. Och jag gillar också hur Cersei gick lite sådär försiktigt. Hon bara, ska jag gå förbi här? Och bara typ, zero fucks were given. Okej, går du liksom. Ja, det var kul. Men det var en episk fight. Det var, det var, och The Mountain var ju en best som vägrade dö. Liksom. Darth Mountain. jag tyckte att hans smink och bara själva looken påminde väldigt mycket om Sebastian Shaw som spelar Darth Vader in Return of the Jedi. Så att direkt han tog av det, men it's Darth Mountain. Liksom. Jag tyckte det var lite likt där. De har samma så här huvudshape lite grann så här och sånt. Ja, alltså det är bara super lite nitpick, men jag kanske ändå skulle vilja ha en lite mer unik design under honom. Han skulle såklart känna igen sin bror, det är ju inte det, för man vill ju ha det där bröder fighter. Men lite mindre zombie, kanske bara lite mer något mystiskt med honom. Jag vet inte, det var bara en preferens. Men det var en nitpick som hade inget större. Jag älskar den linjen han säger, så att this is what you've always been. Alltså, jag älskar det. Det är liksom typ såhär, man har alltid varit ett monster. Han var ju ändå bättre egentligen. Det var ju bara att han var den monster som liksom, på något sätt. Och vi får massa bra callbacks bara. Framförallt i slutet när han Mountain får tag på honom liksom, och ska egentligen krossa hans skalle då, som är prins Oberyn där, precis, och lite sånt. Men lyckas inte riktigt då, för att han har sin kniv och så här. Nej, men det var bara snyggt, det är poetiskt. Han var tvungen att döda sig själv för att ta ut honom. Och sen så brann de upp. Jag tyckte det var riktigt bra, alltså. Det var amazing. Ja, den levde upp till det. Det är fanservice done right. För det tycker jag, vi nämnde lite fanservice sist, och jag tycker inte det behöver vara något negativt på något sätt, om du gjort på rätt sätt. Och det var det här, kan jag känna. I felt thoroughly serviced. Ja, and I like it. And I like it. Och sen så kommer vi då Jamie och Cersei, de innan vi kommer dit så måste vi ju nämna att Jamie och Euron har världens bästa timing på stranden och springer på varandra när Jamie ska försöka ta sig in i slottet. Och din favoritkaraktär Euron som jag har, ni kan ju inte se där, men jag har fiffor överallt i mitt hem här. Jag vet inte, alltså det var väl en ganska, som strid mellan dem tyckte inte jag det var något speciellt egentligen. Det kanske mer för att få lite closure där, det var en fight liksom. Det var ju väl koreograferad fight, men det var liksom inte...
Jag vet inte, vi trodde ju inte att, alltså att vi syftade med på att Yara skulle kanske... Ja, jag trodde faktiskt det. Precis, hon var inte alls med. Nej. Så jag tyckte väl också det var lite så här att, ja okej okay då, Jamie får väl göra det. Men jag vet inte, ja. Och, vi fick inte ens nöjet att se han riktigt död. Vi fick en väldigt så här konstig, han tittar rakt in i kameran ögonblick liksom, ja. Jag dödade Jamie. Ja. Ja. Det är ju ändå lite så att han dog med ett leende på läpparna. Ja. Det är ändå ja. Borta. Han är borta nu. Vi har ett avsnitt utan honom. Yes. Så att, men ja, sen kommer vi ju upp till kartrummet där jag möts ju sen Cersei och Jamie. Och här igen, alltså fantastisk skådespeleri från Lena Headey som spelar Cersei tycker jag. Så jag tycker hon gör ett sjukt bra jobb. Att även när hon är liksom sådär så var det ju nästan så att man liksom såhär inte ville att hon skulle dö där liksom. För att man typ, okej, för hon skådespelar jävligt bra. Så, I like it. Men om vi nu ska säga någonting så var jag väl ganska besviken på hur Jaime och Cersei lämnade. Jag skulle säga, för jag gillade också skådespeleriet från hur Cersei. Men jag, sen säger du ju också det att hon hade ju början av sången skickat ut till att döda båda bröderna. Liksom, va? Eller hon bara ångrar sig, jag vet i inte. I stunden liksom. Bara att se honom här. Det hade varit mer, också lite mer impactful kanske om hon... Nu vet vi inte vad det här med hur han kommer leda till nästa avsnitt. För det måste de ju på något sätt ha med i nästa avsnitt. Men ja, jag vet inte om hon inte hade haft en grudge där. Det hade varit lite mer känslosamt också. Så. Men väldigt bra skådespel, det var det. Så det är inte det. Bara att storyn där är också lite märklig. Men jag håller också med om att nere i... Ja, under kryptan där, ja, precis. Att de kommer ju inte längre, de kan inte fly bokstavligt, eller kan de inte fly längre. Oinspirerat liksom. Kan man säga liksom, det. Jag liksom bara, alltså, de två typ största karaktärerna och så liksom bara ska de... Ett ras. För det första väldigt... så förtjänade Cersei en värre död än bara för att lite sten över. Ja, liksom. Mycket värre. Hon skulle ju faktiskt blivit avrättad. Liksom. Och sen hade vi väl, man hade väl den här tankegången att Jaime kommer att döda Cersei. Liksom. Men sen så pratade vi också om det innan, att det kanske också bara är för serien har egentligen inte gett några liksom, indications på att det skulle vara fallet. Jaime har alltid älskat Cersei liksom, allt han har gjort har varit för henne. Men det är bara en sån grej man har fått för sig att man ville det skulle hända liksom. Det var liksom jag sa på Danny också, alltså, fansens egna åsikter och teorier tar över lite, alltså, de sätter sig liksom ovanför den storyn som faktiskt är planerad från början. Och jag precis som Krille sa, jag var jättebesviken och jättearg över, för jag tyckte det var jättedåligt liksom, och han borde ha dödat henne. Och sen efter igen så försökte jag analysera varför jag blev så besviken på det. Och så när serien inte egentligen har gett mig några som helst indikationer på att det någonsin har korsat hans tankegång. Alltså, och det har det inte. Alltså, inte någon gång i serien har de hintat till att Jaime ska döda Cersei. Så jag vet liksom inte varför folk har fått det, att det har blivit en grej liksom. Och det är också en grej som jag tror att alltså, ja, ens egna åsikter kan komma i vägen för den historien som de vill berätta. För sen liksom efter jag liksom kom fram till det, så jag är fortfarande inte nöjd med deras död. För jag tycker det är, ja, det var underwhelming. Jag tycker de förtjänade större. Men jag är inte längre upprörd över att han inte dödade henne. För det som sagt, serien har inte alls hintat till det. Och det hade varit lite emot sen, hans sen karaktär. Sen får vi ju se liksom, nästa avsnitt. De kanske inte är döda. Nej, vi får se. De är inte i rollistan. Nej, okej. Då är det typ såhär en golden hand som skjuter upp i stenraset där liksom. Det är den sista scenen i hela serien. När vi sa det, vi fucking Grey Worm som fortfarande lever. Och hela serien kommer sluta med att Grey Worm står på stranden i North och bara typ såhär chillar. Och bara liksom, får en drink. Och Grey Worm är den enda som överlever. Nej, men det här att Jaime inte får gå tillbaka till det. För återigen, det skiljer sig väldigt mycket mot Daenerys. För att Jaime inte dödar Cersei är ändå in line with his character. Det, alltså, även om han har varit på den andra sidan
relativt kort egentligen. Han har ju utvecklats mycket. Han har fått ett annat samvete. Det har han. Men sen samtidigt så har han ju inte varit i en situation där han har känt att Cersei har varit direkt hotad. Alltså verkligen att det kan verkligen döda Cersei och hans ofödda barn då. Alltså deras ofödda barn. Så jag menar, så det är en annan situation där och så. Sen får vi se nästa avsnitt. Men det är ju liksom också hur meningsfullt det där var att han då verkligen var med Brienne på det sättet han var liksom. Ja, känns bara mer obetydligt egentligen. Hon kanske blir gravid. Ja, kanske. Nej, men så från det perspektivet så det gjorde inte mig någonting. För att återigen, det jag känner att ja, men det, som sagt, nu är det verkligen jag tror aldrig jag tänkt att det skulle gå så långt så att Cersei skulle kunna falla på det sättet liksom. Men att han då skyndar sig tillbaka. Och det är bara ett väldigt kort ögonblick det här liksom. Det är inte, det, hade han sen, hade de båda klarat sig, vem vet vilka åsikter han hade haft kring hela situationen då va, liksom. Men det var det mest instinkt han gick på för att faktiskt ta sig till Cersei. Och det är lite som de faktiskt har. Om man går tillbaka i serien och kollar, så är ju då när han och Tyrion pratar om hur de vill dö, så sa ju Jaime att han vill dö i armen på kvinnan han älskar liksom. Och det gör han ju om han tekniskt sett dör här så att, och liksom att de säger det att vi kom in i världen tillsammans och vi kommer att gå ut i världen tillsammans Jo, precis som ni säger så blev det, men det var bara det kändes bara så mycket att komma med liksom, det kändes bara väldigt liksom. Liksom bara jaha, var det, that's it liksom. Jag vet när jag såg det och man såg det börja rasa där i bakgrunden och så bara höll det kvar liksom. Nej, är det verkligen så här de där? Och så blir det var det tydligen liksom. Nej, jag tyckte också det var väldigt... lite fjuttigt. Lite fjuttigt, man ska säga. Faktiskt. Och sen tycker jag också, för att Cersei har varit en väldigt bra karaktär i de hela scenen. Jag tycker det är kriminellt hur lite hon har varit med denna säsongen. Faktiskt, hon har inte haft alls mycket att göra. Hon har några scener bara. Typ. Ja, alltså det känns som hennes roll var filmad på en eller två dagar nästan. Ja. Alltså så här, att om du nu ska ha henne som, det blir ju Danny i slutskurken, men om du ändå ska ha henne som det här stora momentet mot slutet, i alla fall ge henne lite mer scener, ge henne lite mer att göra än bara vara med Euron då och lite så här. Så det var inte så där. Nej, jag tycker det är inte rättvis riktigt på den karaktären där liksom. Det gick väldigt fort allting och sen att hon blev helt panikslagen och så här, många tyckte hon skulle vara mer badass och så. Det gjorde inte mig så mycket. Nej, inte jag heller. Nej. Jag förstår att hon är i total panik liksom, för det är ändå en person som egentligen aldrig har kanske, ja, olika spel då, politiska spel kanske känns sig hotad, men inte på det här sättet. Precis, här kriget hon har aldrig varit liksom i fysisk fara innan liksom. Hon har ju, alla hennes drag har ju varit liksom från väldigt långt bort. Så liksom såhär, nu var första gången hon verkligen var i liksom the thick of it. Och det, alltså, det är ja, man inte räknar då när hon blev tagen av de här religiösa eller det som hände där, men sen samtidigt så hittade hon ett sätt att ta sig ur det. Hon kunde ändå ha en viss mån av kontroll där liksom. Men så nej, det störde inte mig alls. Och det är som att Jamie, nej, jag vet inte, jag tyckte inte det var något konstigt med det egentligen. Och sen får vi, vi får mycket kaos på gatorna, vi har kaos. Under alla de här scenerna så har vi att Arya springer runt och så här. Och vi får följa hennes, alltså hon, från när hon lämnar The Hound så får vi följa hennes kamp för att ta sig ut ur staden liksom, basically. Ja, ja, och precis. Och det som, intercuts with Så efter det, vi får en stad av aska i precis. Queen of the Ashes. Queen of the Ashes, ja precis. Vi har Arya som hittar en häst. Är det en känd häst? Jag vet inte. Det kan också vara lite så. Det kan också vara lite så här. Folk har pratat lite om att det kanske var någon sorts så här, eftersom Danny fick ju en vit häst av Drogo på deras så här, om det skulle vara någon sorts liksom symbolik eller, jag vet inte. Eller eller döden som rider på Pale Horse. Nej, jag vet inte. De bara drog ut på det väldigt mycket. Det var väldigt snyggt filmat. Ja, det var väldigt snyggt. Det var vackert på vår TV. Just innan man ser hästen, man såg bara Arya alltså belyst bakifrån där i staden med askan. Var ju löjligt snyggt. Verkligen, så futtigt är ju helt crazy. Ja, det ska bli kul att se på Blu-ray sen. Men coolast var, som ni sa, Cleganebourne. Alltså med ett raserande tår med en drake i bakgrunden och eld och så här. Amazing. It was good. Ja. Så överlag så alltså så här, förutom vissa då story beats, så tyckte jag det var ett väldigt välgjort avsnitt. Det ska bli intressant att se hur det går avslutningen.
Alla ni som har döpt era barn efter Daenerys, hur känner ni er nu? Skriv till oss. Precis, skriv till oss. Läs ner. De bara, fuck. Och bara, ungen kommer, mamma, varför har ni döpt mig efter den här karaktären? Och bara, well. Ja. Nej, men det jag håller med om, mycket av det positiva vi har sagt i det här, det är otroligt välgjort, själva kaoset som händer i det. Jag tyckte mycket om, speciellt med, som sagt, man kände att man var inne i kaoset och det här slaget på ett mycket bättre sätt, tyckte jag, än vid Winterfell, det slaget. Detta tyckte jag var mycket bättre. Och det var inga konstigheter, inga konstiga strategier och så, inga sådär jättekonstiga beslut liksom. Men jag kan inte riktigt svälja den här vändningen från Daenerys, och jag tyckte att vissa karaktärer bara förtjänade ett bättre slut i storyn. Och sen... Håller med, förutom den grejen. Yeah. Jag, men det ska bli intressant att se vart de tar det. För att nu, nästa avsnitt, det är mycket egentligen, känner jag. De ska få in i det avsnittet, så när det kommer hända. Predictions? Nej, jag tror inte, alltså, jag känner att det är inte lönt att spekulera om det, tror jag. Alltså, jag vill nog bara... Ja. Se det liksom. Alltså det enda som jag kan nu säga med säkerhet är att Danny kommer dö nästa avsnitt. Alltså det är ju sen med vem som dödar henne, det är väl up for grabs lite grann, om det är Jon eller om det är Arya. Sen har de ju draken också. Precis, jag säger det, om man ska döda Danny, då måste man ju typ döda Drogon också liksom. Och Grey Worm och så vidare, inte Drogon bara fuck it och typ bara sticker mot Jon istället liksom. Mommy, you done goofed. Fast han hade ju kul, som sagt, så att det, Men jag tänkte också på den här scenen från väldigt tidigt i serien när Danny har den här dröm eller sekvensen då. Som är det här, jag kommer inte ihåg om det är snö eller om det skulle vara aska i det förstörda tronrummet. Ja, det kan nog vara aska också, men det är precis, och det kommer, den bilden kanske kommer i nästa så preview liksom. Till nästa avsnitt, och då ser man ju den i står där, och återigen, det är väl konstigt hur många där finns i armén, för den blir krymper och den blir större. Men då, antingen om det är aska eller om det är snö, men det var ju något vitt på marken framför då borgen och så. Precis. Så vi får se, men som det säger, allt kan ju hända. Ja, det känns som att nästa avsnitt kommer ha mycket så här twists and turns. Och folk kommer hata det. Ja, folk är ju väldigt negativa just nu. Nej, men jag kan känna, alltså det är det som vi sa innan, folk har för mycket tid. Alltså se det, och man verkligen blir jättearg och väldigt så. Men sen, TV-serie people, Men sen samtidigt, visst, folk blir ju investerade i det. Och sen är man kritisk mot det, så tycker jag att man kan vara kritisk på ett bra sätt. Och inte bara... Folk är liksom bara gnälliga. Yeah. Alltså liksom, folk går in på IMDb nu och bara röstar ner. Och sen kan jag känna onödigt. Innan det ens hade sänts, så var det folk som bara liksom såhär, 0, 1, 1, 1. Avsnittet ligger nu på 6,9. Det är också väldigt lågt. Och det är liksom, det är lågt. Jag menar, fått så välgjort avsnitt, även om man har problem med vissa storybeats, så förtjänar det inte att ligga på 6,9 liksom. Folk är lite skitna. Nej, som sagt, vi alla är typ kritiska mot det. Vi sitter här och diskuterar kritik, så det är inte det. Men liksom att man kan göra det faktiskt på ett konstruktivt sätt och inte bara såga för sågnings skull. Jag tyckte du hade en bra poäng igår när vi snackade. Du sa det att Game of Thrones är för stort för sitt eget bästa. Det har blivit för stort. Och det största misstaget de gjorde var att göra serien innan böckerna var klara. Alltså, jag förstår inte varför de hade bråttom med det. För att Game of Thrones, det var inte så att någon... Alltså att the general public såhär toastade efter en Game of Thrones-serie. Utan de hade ju lika bra kunnat hålla på det tills böckerna var klara. Och hade haft hela storyn från början. För då hade du slippit mycket av det som har hänt nu liksom. Med the writing och sånt. För då hade de storyn liksom. Jag vet, jag har sett intervjuer med George och så. Liksom, han sa ju det, att han var ju helt säker på att han skulle vara färdig med böckerna när de kom så långt. George är delusion. Ja. Och sen samtidigt hade de väntat, vem vet vem de hade castat, vem vet de hade involverat senare. För vi får inte glömma att de hade ju verkligen, alltså, lightning in a bottle här, de första fyra säsongerna i alla fall. För, som jag ser det i alla fall, för jag tycker de är fenomenala. Ja, men precis. Hade man kunnat ha det genom hela så hade det ju varit absolut. Tänk att ha det skarpa manuset som fanns i de tidiga säsongerna hela vägen ner med den här produktionen bakom. Och det hade vi ju haft med böckerna liksom. Så att det är ju det som gör att så det är värt att tänka
på sig vad man tycker i alla fall. Och så. Nej, men likt alla stora serier så, som Lost och Sopranos och liksom, ja, så kommer det nog vara en väldigt delad fanbas i slutet på det här. Tror jag. Ja, det återstår att se. Det återstår att se nästa vecka. Nästa vecka vi kommer att prata om det avsnittet, men vi kan också prata om också rent tematiskt om hela serien egentligen, hur det har lett fram till vissa bitar. Då kanske vi släpper två avsnitt kanske. Eller då blir det ett långt avsnitt. Men ja, men då tackar vi så mycket för att ni har lyssnat på Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. Och som sagt, prenumerera på vår kanal, like oss på Facebook, dela jättegärna våra videos med era andra Facebook-polare eller whatever. Lämna kommentarer, vi vill höra från er, vad tyckte ni om detta avsnittet, vad tyckte ni om Crazy Danny? Berätta gärna för oss, vi vill veta vad ni tycker också. All right, då hörs vi en annan gång. Tja, tja. Tja.